Hej och välkomna till en ny vlogg. Jag vaknade typ precis. Klockan är lite efter 7. Jag har fortfarande ont i ryggen. Men det är mycket bättre nu. För nu så kan jag i alla fall lämna sängen. Jag klarar av att sitta vid datorn. Jag kan ju liksom röra mig. Det har jag inte kunnat innan. Jag är jättetrött, jag vet inte varför jag vaknade så här tidigt. Så jag är med här. Busar. Jag har gått upp nu. Jag tar mitt kärknark. Alltså jag har inte jättemycket kvar. Jag vet inte hur du tänkt hur länge jag liksom ska syssla med det. Jag har i alla fall varit i kontakt med min vårdcentral. Och efter mycket om och men så lyckades jag få en tid till en sjukgymnast, tror jag. Jag vet inte helt. Men jag fick inte en tid förrän i slutet av augusti. Och det är juli nu. Så det är en ganska bra stund tills jag kommer dit i alla fall. Jag är typ bara helt paranoid nu att min rygg aldrig ska bli bra igen. Och att jag typ alltid kommer ha skitont och inte kommer kunna typ jobba. Kolla vilken lyxfrukost. Avokado på mackan. Jag vet inte hur länge sedan det var jag hade det. Och så självklart jättegott svartvinbärste. Jag har typ helt slutat dricka kaffe för att jag har varit så himla sugen på te. Typ varenda dag. Alltså de var helt galna innan för de kom här. Sprang över bordet, höll på att välta allting. Upp på det bordet, Siri ramlade rätt in i den stolen. Hej, är det bys? Är det bys? Siri är jättebys. Det ser man på svansen. Innan så kom hon gående så här. Och så tittar hon på Selma som satt i fönstret. Och då snubblar hon över den studsbollen. Var är leksaken, Siri? Man måste ju leka som fan med dem. För att aktivera dem under dagen, liksom. Men det är liksom... Det optimala är inte att leka när man har ont i ryggen. Men Siri älskar den leksaken, den som piper. Hon tycker den är skitkul. Vi har alltid den i sängen. Tycker hon är jättekul att leka med. Alltså mitt hår är så slickat. Men det är för att det är fettigt. Så ligger liksom... Jag har några grejer som jag behöver spela in. Jag har skrivit ett papper här. Till en video. Jag skulle egentligen göra det igår. Men jag gjorde inte det för att jag hade ont i ryggen. Så jag ska se om jag kan lyckas med det idag. Alltså jag är så ledsen. För nu, den här sommaren liksom, så hade jag planerat att jag... Ja, men jag skulle lägga upp vloggar på den här kanalen. Skulle vara aktiv. Jag skulle få igång min andra kanal igen och lägga upp videos där. Först så kom det här med datorn. Min dator slutade fungera. Och sen tog det 100 år innan jag fick min nya. Och sen nu det här med ryggen. Alltså jag kan, just nu så kan jag liksom inte sätta mig och spela in en video för
Alltså jag kan inte sitta så länge och det blir konstiga ställningar och så här, så min rygg pallar inte med det. Så jävla tråkigt liksom, när jag har tid till att göra massa saker så blir det bara skit. Och nu är det liksom, ja nu är det en månad och sen så börjar jag skolan. Ja, jag vet inte hur mycket tid jag kommer ha då. Men det är så tråkigt när man liksom så här väl, när man väl har tid och lust och massa idéer och massa saker som man vill göra och så går det inte. Jag är lite så här med mitt hår, för nu när jag stod i badrummet så liksom kommer lampan ovanifrån och jag såg det alltså här uppe. Alltså mitt hår är så rött. För när jag har gjort avfärgningar, alltså mitt hår har blivit mycket ljusare. Men de här röda pigmenten som liksom har varit i den mörka färgen, de sitter verkligen kvar. Och jag vet inte helt hur jag ska gå vidare nästa gång, för nu har jag gjort två avfärgningar. Och jag funderar på att nästa gång jag ska fixa håret, för att jag väntar ungefär 5 veckor emellan varje gång för att låta håret vila. Så jag funderar på om jag ska göra en tredje avfärgning och se om avfärgningen kan få bort mycket av de här röda tonerna, eller om en tredje avfärgning inte kommer göra någon skillnad. För att det är så jävla tråkigt att avfärga håret, det luktar skit och det tar så jävla lång tid att göra, just för att man måste skölja håret så mycket. Så jag bara, orkar jag en gång till? Men sen samtidigt så vill jag att resultatet ska bli bra, och då kanske det är bättre att avfärga en gång till. Jag vet inte. Och jag vill ju liksom inte ha, jag vill inte att mitt hår ska ha massa rött. Nu kommer det ju ha det lite, för att det är väldigt svårt att få bort. Men jag vill liksom, jag vill ändå få en ganska kall hårfärg. Jag är färdigredigerad med den här videon. Alltså, jag har ju inte gjort alltså skönhetsvideos på ganska länge, så jag hade glömt bort hur lång tid det tar att faktiskt redigera dem. För liksom, när jag klipper vloggar och redigerar vloggar, alltså det går snabbt. Det är bara till att klippa lite och lägga in lite och... Men skönhetsvideos, alltså det tar så lång tid. Men de är också typ roligare att redigera, för att jag lägger in mer grejer. Så att det är lite mer typ kreativt. Jag ska samla ihop produkterna som jag skrivit här på min lilla lapp. För detta är saker som jag behöver filma. Jag behöver filma produktbilder på de här grejerna till en video. Så jag ska gå in i sovrummet och plocka ihop de här sminksakerna. Och så ska jag även ta på mig kläder, för jag har pyjamas på mig. Jag behöver inte ta på mig den hela dagen faktiskt. Kolla här på mina söta barn. Här ligger Siri, tvättar sig. Sen där ligger Selma. Får man klappa dig lite? Hej, du är jättefin. Jo, det är du. Selma också. Hej. Alltså jag måste ju bara visa er detta, för alltså detta händer ju typ aldrig. Kolla så fint mitt smink på det. Jag har faktiskt... jag har faktiskt städat här. Så här är väldigt fint just nu. Jag ska ju göra om här i sovrummet. Nästa år kanske. Vi får se liksom när jag har lite extra pengar och liksom lägga på inredning. Jag har ju räknat på det och det kommer gå på typ 5000. Så det får liksom bli när jag känner att jag har 5000 som inte spelar någon roll, att de försvinner. Men tanken då är att jag ska köpa ett annat sminkbord, för alltså det här sminkbordet har jag haft jättelänge. Så det är lite så här vingligt och skit. Knarkar du? Vad gör du? Hur konstigt ser man. Nej, men det är vingligt och det passar inte in här. Det är för stort. Så jag har ju tittat ut ett bord på Ikea som liksom går, som börjar där och slutar där. Så att jag liksom kan sätta in riktigt till väggen. För nu, här är ju ett
ett element. Så jag kan inte sätta in den ordentligt. Jag vill heller inte ha bordet liksom längre på det hållet. För att då blir det så trångt här. Så jag ska köpa ett nytt sen. Och så har jag tänkt att jag ska skänka bort detta jag har. Sen så har jag även funderat på att typ, jag har den här hortsen, Alex hort. Så jag har två stycken, en här inne och en i kontoret. Så jag tänker att här ska jag bara ha skönhetssaker sen. Så jag har mina nagelgrejer där inne. För att jag behöver mer plats på kontoret. För både jag och Sebbe har ju kontoret, tror vi. Vi har ganska mycket elektronik. Så min tanke är att jag ska köpa, kanske att jag köper en sån här liten. För det finns ju såna här små Alex hortsar. Och har här. Så att jag har mer förvaring. Så att jag typ har allt mycket smink i den. Och sen då i denna kanske jag har hårprodukter, typ kroppsprodukter och mina nagelgrejer. Men vi får se. Detta är i alla fall det här jag ska filma sen. Jag filmar ju här inne. Så jag behöver, här är så trångt. Så jag behöver sätta upp ljuset och allt sånt sen. Jag fick ganska ont i ryggen nu när jag har varit uppe och gått och sånt här. Det gör faktiskt inte ont i ryggen när jag sitter vid datorn. För då sitter jag liksom bra i stolen. Sträcker på ryggen liksom. Sitter som man ska. Så då gör det inte ont. Det är väl typ det bästa stället att vara på nu. De andra dagarna har jag inte kunnat sitta upp ens. Utan då har jag bara kunnat ligga. Men nu har jag i alla fall förflyttat mig från... från liggande ställning till att sitta. Om några dagar kanske jag till och med kan vara upp och gå så här. Siri, bit inte i dem. För att rova på bordet. Duktig. Oj. Okej, nu har jag redigerat två videos, laddat upp båda. Jag har även legat i sängen och myst med Siri. Hon var jättemysig, hon kom och lasa på min fot. Och nu när jag skulle gå så att hon klorna i min byxa så att jag inte skulle kunna gå därifrån. Men klockan är snart 5 och jag tänkte jag ska börja laga mat. Jag har inte lagat mat på jättelänge. Ja, ni fattar varför. Sebbe har ju handlat till mig. Och 27/8. Ja. Och han köpte såna här pastaplattor till mig för att jag har tänkt att jag ska göra lasagne. Så jag tror att jag, det är det som jag får göra idag. Och jag har jättemycket morötter så jag tänker att jag ska riva ner dem och ha i lasagnen också. Så att jag får användning av morötterna, för jag kommer inte äta den annars. Så jag steker lök och morot tillsammans. Sen så använder jag Hälsans kök veganska färs. Jag tycker den är godast. Och så ska jag ha i, jävlar vad litet hål som ser bara klippt upp. Kom inte upp något. Jag har en till förpackning, en big pack som jag tänker att jag ska få i här också. Vi gör det mycket åt gången. Och så tar jag den här formen och så tar jag
en förpackning med passerade tomater. Häller jag i det här. Och så har vi lite i mat, matlagningsgrädde. Jag tycker om när det liksom är krämigt. Så jag har i lite sånt här. Så är det här klart så jag ställer det här till sidan. Oj. Stänger av den så länge. Vi ska göra lite bechamelsås. Det är väldigt enkelt att göra. Två matskedar smör. Hur mycket är två matskedar smör? Vad säger man? Det är inte dry. Jag får såhär gissa. Okej, smält smör i en kastrull. Vispa ner mjölet. Så här har jag aldrig gjort. Men nu är det smält smöret. Och då ska man ha i 2,5 matsked mjöl. 5 deciliter mjölk. En. Och om ni undrar vad jag följer för recept så är det på Arla bara. Så jag ska börja här med lasagnen. Börja med att lägga upp färs så här i botten. Så ska vi lägga hit plattorna. Så. Och så lägger vi ett lager till. Jag kommer använda mig av lite mozzarellaost. Det är ganska gott att ha i lite mozzarella så här i lasagnen. Åh helvete, nu kommer ost i hela köket. Nu börjar såsen koka upp här. Perfekt för att jag ska hälla på ett lager här. Ovanpå osten. Okej, vi häller på lite av såsen. Ett till lager med plattor. Sen så kör vi översta lagret här. Med resten av färsen. Och så tar vi resten av bechamelsåsen och häller ovanpå. Här har ni hur det ser ut när det är klart. Så sätter jag bara in denna i ugnen. Jag höjer värmen lite. Så, lite över 200 grader. Och så nedre delen av ugnen. Så, 30 min. Jag brände lasagnen. Jag glömde sätta timer. Jag trodde jag hade gjort det. Och så suttit vid datorn och fixat med en video. Och liksom då bara tiden flyger iväg. Alltså kolla. Den är helt bränd. Så jävla tråkigt. Då ska jag njuta av min brända lasagne. Det var inte så gott med morötter i. Vem är du? Hej Selma. Jag har haft ont i ryggen. Det tar så lång tid för de här tabletterna att verka tycker jag. Alltså det tar typ mer än en timme. Och det är lite så svårt att veta när jag ska ta dem för jag får bara ta 3 per dag. Jag känner att jag skulle behöva ta 4 för att liksom hålla i effekten hela tiden. Men jag har legat i sängen i alla fall. Tillsammans med Siri. Nu känner jag att det inte gör lika ont mer. Så jag... Vad ska du? Ja. Kom med. Kom för kameran dig. Min fina Selma. Ja. Men nu känner jag att det är bättre. Ja. Alltså, jag la i tvätt ju. Och de blir färdiga för en timme sen. Alltså jag har haft så ont. Så jag har inte kunnat ta tvätten. Jag hoppas verkligen inte att det har hunnit börja lukta äckligt. För jag har legat där i sängen och bara.
jag måste hänga upp tvätten, jag måste hänga upp tvätten. Men jag har inte kunnat göra det. Oh. Ja, man är smidig, man är som en 80-åring. Jo, kan du akta dig? Jag ska lägga, nej men Emma. Ja, då får du få blöta kläder på dig då. Hoppa ut! Hoppa ut! Tack! Alltså, är det här vad byxor? Helt jävla sönder. Hur fan kan man spara på sånt här? Jag tror det var innan vi flyttade från ettan eller när vi flyttade från Ljungby. Då slängde jag jättemycket av Sebastians kläder. För att de var typ sönder och urtvättade. Och jättesmå och jag fattar inte varför han hade dem. Och han har aldrig någonsin märkt att jag har slängt dem. För jag sa ingenting liksom. Så jag tror inte ens han vet om att han hade de kläderna. Men så jävla mycket skit som man bara hade och bara låg där. Man bara så alltså, rensar man inte ut sånt. Kanske. Typ om man haft en tröja som man gick typ i fjärde klass. Om man typ var 10 år så kanske man inte har kvar den tröjan längre. Om det typ är hål i den och den var svart när man köpte den och nu är den vit. Alltså det är så jobbigt att hänga skjortor på tork på en sån här. För man skulle egentligen hänga dem liksom på galgar. Men pallar. Det är skönt att få tvättat i alla fall. För jag hade, alltså tvättkorgen var fullproppad. Så jag fick liksom en tvätt med mörkt och en tvätt med ljus. Nu måste jag fast sätta mig ner alltså. Oh. Jag hade behövt. Oh. Alltså ljuden. Som jag gör. Jag låter som en gubbe. Jag hade behövt fixa mina ögonbryn. För att jag hade behövt ta bort håren här som växer helt vildvuxet. Om jag orkar inte stå med. Jag får göra det sen. Jag funderar lite på om jag ska. Herregud. Om jag ska köpa den nya Simset. För det släpptes ett nytt Sims. För några dagar sedan. Ett nytt stuffpack. Och jag. Jag är ändå sugen på det. Jag har kollat på lite videos med folk som spelar med det också. Och det ser. Det kostar bara 99. Alltså för 99 kronor. Vad ska jag göra med de 99 kronorna? Inte ett skit. Jag köper det. Jag har ändå inget bättre för mig. Och det fanns synd om mig att jag har ont i ryggen. Alltså jag ser så dum ut i de här. Och den är sönder också. Jag orkar inte. Det funkar inte. Det står att jag inte har Origin nedladdat. Eller först så bara datorn liksom stängde av sig. Sen så stod det att jag inte hade Origin nedladdat. Jag inte kunde spela det. Och sen så står det att det är någon annan användare som använder programmet. Jag bara, alltså, va? Har man köpt en dator för typ 22 000 och så är det ingenting som funkar. Kolla på min söta kompis här. Alltså jag fattar inte det heller. När jag, återställ. När jag stänger av min dator. Och jag startar den igen. Så byter den bakgrundsbild. Liksom jag har ju satt den bakgrundsbilden jag har satt för att jag ville ha den. Jag orkar inte byta med. Nu får jag det här jävla fula berget. Kula berg, är det det? Hej. Varför luktar du Selma i rumpan? Ska du också vara där uppe? Två mesar. Aj. Jag kände att jag behövde en liten hudvårdspaus nu. Alltså jag har inte kommit jättelångt på Sims. Jag har gjort två gubbar. En tant och en gubbe. Som då är gifta. Och tanten hon
vill då bli bäst på stickning eller vad nu man, vad det går ut på. Jag läste inte noga. Men det har med stickning att göra i alla fall. Och sen är gubben, han vill hitta sin själsfrände, vilket jag hoppas han har gjort för att de är gifta. Alltså jag tycker det är så tråkigt med män. Alltså typ när jag gör gubbar på Simpsons och det är en man. Alltså jag bryr mig väl inte om hur han ser ut. Skittråkigt. Typ alla mina Simpsgubbar är kvinnor och där är aldrig män till kvinnorna. Och sen oftast så gör jag familjer som endast är kvinnor. Så det är två mammor och de har bara kvinnobarn. Nej, men hon ska, ja, gilla och sticka. Och han, kärlek. Jag håller på att fixa deras hus nu i alla fall. Så att det ska se lite trevligare ut. Jag tänkte jag skulle fixa mina ögonbryn. Så tänkte jag att jag skulle raka ansiktet också. När jag ändå är igång så blir det lite minispa nu på kvällen. Jag har liksom använt den här Lumen hudvården som jag provade ut i mer än en månad nu. Så nu har jag faktiskt slutat och jag har återgått, eller jag slutar inte strikt för att det är inte så bra att göra det liksom. Men jag har liksom återtagit vissa grejer i min rutin som jag använt innan och det känns så bra. Om ni vill se en recension på Lumina-produkterna så kommer det komma upp på min andra kanal. Min skönhetskanal. Så om ni är intresserade av skönhet och intresserade av att se en sådan recension så kan ni hoppa över till min andra kanal. Ögonbrynskniv. Jag ska börja med ögonbrynen. Jag vet inte hur bra ni ser. Men jag bara... Jag brukar faktiskt raka bort hela här. För jag vill inte ha den här biten, jävla skittatuering. Japp. Och sen så... Lite här under till. Alltså jag är inte så försiktig när jag gör sånt här så jag plötsligt bara... åker hela jävla ögonbrynet. Ska jag raka ansiktet? Och då rakar jag liksom i riktningen som håret växer. För annars så kan det liksom bli inflammerat och håret växer åt fel håll när det väl växer ut och så. Och när jag gör sånt här, då använder jag väldigt mild hudvård efteråt. Liksom jag använder inga syror eller typ retinol eller något sånt här efter jag har rakat mitt ansikte så här. För att, alltså detta är som en form av exfoliering och i alla fall min hud blir ganska irriterad. Så då vill inte jag lägga på något annat som kan ytterligare irritera. Och mellan ögonbrynen så tvättar jag av detta bara. Nej, men nu så har vi ett hårfritt och väldigt lent ansikte. Och jag älskar att raka ansiktet har gjort i väldigt många år. I ett tag så använde jag Sebbes sån här rakapparat. Och den funkar skitbra, men nu är den urladdad. Och vi kan inte hitta sladden till den. Så nu använder jag ögonbrynskniv. Men jag älskar att raka ansiktet för att när man lägger på smink så blir det mycket snyggare. För då har man inte massa så här fjun. Nu är jag väldigt hårig i ansiktet liksom. Så jag har jättemycket fjun här. Så det ser jättefult ut när jag lägger foundation. Men det slipper jag om jag rakar bort det. Den här har jag saknat så jävla mycket. Nu när jag inte har kunnat använda denna. Det här serumet. Jag älskar det. Det är så skönt att ta på. Så jag kör det. Och mitt Lumene serum som jag har använt hela tiden nu. Jag tycker om det serumet så. Det fortsätter jag att använda. Och sen en annan sak som jag har saknat så himla mycket. Och det är att använda en ansiktsmask under natten istället för en nattkräm. Jag har den här från The Body Shop. Hemp... vad heter den? Hemp Overnight Nourishing Rescue Mask.
Och det är så nice att ha en sån här på sig. Hur den blir så himla återfuktad. Jag har en annan från Paula's Choice. Men, och jag hade använt den länge, men efter ett tag min hud började reagera på den. Så jag kan inte använda den mer precis. Så nu använder jag den här. Jag kommer faktiskt avsluta den här vloggen här. Men jag hoppas att ni har tyckt om den här videon i alla fall. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video här på kanalen. Hejdå!